Marianne Lund, en liten bit dock att komma hit. Så har jag en, vi träffats idag. Det här kommer in i nya pianoelev att sätta tänderna i. Välkomna upp till scenen, William Axelsson, Marianne Lund. Hej William! Då frågar vi förstås direkt, hur många år har du spelat? I 4 år. Har du under den tiden fått någon musikalisk idol? Nej. Ja, men då testar vi. Han får inte frågan. Ingen sån här som du tänker på kanske som spelar samma instrument som du själv gör? Nej. Okej. Okay. Nu testar vi en gång till grabbjärven så ska vi se. Det är ingen du tänker på. Det blir klart. Inget waves. Jag vill inte ge dig en gång. Vi ska bara få till lite hårväxningsmedel på det. Så kommer här. Nu är det så här. Vi har, eller nästan jag har valt en litet enkel stycke här till honom så han kan få spela med mig. Och det här blir, om du sätter på den vänstra sidan där så kollar man med dig. Ska be få lite hjälp med att tejpa noter här. Det här är musik av den amerikanske kompositören Leroy Anderson, underhållningskompositör som skrev Slaver bland annat på 50-talet tror jag för att se. Stycket heter Fiddle Faddle. Det räcker nu, tack. Då kör vi. Thank you.